Ja, det är gött. Rätt. Då gör vi lättningar. Räknar med att med Peter. Ja. Vad säger du då? Jag priser på det är 225. Hur många kvadrat är det då? Det är på 85. Lite brant tycker jag att det är. Det är omedelbar inflyttning. Sen har du också möjlighet att småningom, om du vill sälja eller skriva om det. Ja, det sa han till mig. Och det är så att säga en otrolig fördel. Ja, han sa att han inte... Som de tar lite extra betalt, precis som du säger, för den här lägenheten. De säger så här, menar, man kommer rakt in, man går rakt ut, inget chans. Men hur vill du exakt, rent praktiskt? Du vill att jag ska ha med mig? Kontant. Pengarna, kontant? Pengar, ja. Och är kontraktet då underskrivet när jag kommer dit? Yes. Är det, vem är det som skriver under kontraktet? Är det Peter? Fastighetsägare. Ja, det låter inte så konstigt. Nej, det ska inte vara konstigt. Jag hoppas du ursäkta om jag verkar lite försiktig, men det är inte så ofta man lägger ut så där mycket pengar till. Nej, det förstår jag. Liksom det, men vi hanterar bara sådana fastighetsägare som är seriöst och som är raka att göra med, som inte är någon tjafs. Då säger vi det. Hejsan. Ja, nej, så är det. Tack. Jo, vi pratades vid, vi pratade telefon förra veckan, ja. Angående lägenhet på Sobrunnsgatan 59. Och sen så fick jag kontakt då med Peter Wilhelmsson. Och jag har tittat på lägenheten och vi ska träffas om 2 timmar och göra affär. Jag kom bara förbi för att försäkra mig om att allting är klart då, för nu innan jag går till banken nu. Ja, det här är lite känsligt och det här är ingenting som vi egentligen vill göra upp här. Jag menar, det här är ju inte precis någonting som man vill skylta med. Nej. Att det här händer någon gång ibland. Men, så du ska bo där själv? Ja. Men vad sa du, vad var det du skulle betala? Alltså? 225 000 har han begärt. Ja, jag tyckte det var dyrt, man säger. Det är över 2,5 kvadratmeter. 2,6 nästan. Men okej då. Är man i knepig sitt så har man ett jäkla bra förhandlingsläge. Nej, nej, nej. Nej, men okej. Det är grönt för oss. Bra. Då får du lita. Ja, här ligger ett kontrakt. Jag har lite pengar. Jag räknar med att återföra, för att då har jag koll på det också.
Vi får en kommentar till den här affären. Vår reporter söker bostad. Han går till olika mäklare i Stockholm. Han passerar Bomäster, en förmedlingsbyrå på Dalagatan. Där går han in och får en lapp med ett telefonnummer. Jag vet inte vad han heter och ingen. Jag vet bara att det är en firma som jobbar lite med hyresrätter och sånt. Säg vad du har fått av en mäklare. Numret går till Christer Langetz. Ja, Christer. Jag har fått ditt nummer av killen nere på Bomäster. Ja, 11.45 är en visning på en tvåa på Söder. Den kan man få relativt billigt då. Man kan få den för en 135 eller någonting sånt här. Kan ju börja att titta på den. Okej, tack, tack så mycket. Hej. Mörrugatan 6. I lägenheten tre personer. En kvinna som slussar upp kunderna och bevakar gatan. Två män som sköter försäljningssnacket. Bättre tvåor, tror jag, det är. Ja. Sen just det, finns tillgång till bastu i källaren. Ja, och där är tvättstugan och en bastu som folk hyresgästerna får utnyttja när de vill. Mm. I källaren, så det finns allting. Alltså, jag vet inte, hur om jag ska gå vidare, om jag ska gå vidare på det här, om jag... Ja, för då får jag alltså säga för att jag har ju K själv alltså, som jag kan, för det här får vi ordna ett byte då och så vidare va. Så att vad du bör göra då, det är väl att du bör fundera till lite på det va. Så jag vet inte, kom igen om... Christer var det, just det, precis. Prata med Christer då om de tycker att det finns ett intresse för att något bättre än så här, det kan jag inte få fram va. Den här kombin då egentligen med nästan två balkonger va. Genomgående lägenhet, öppen spis, fräscht och fint, stort härligt kök och så vidare. Det är det bästa som huset förmår va. Det är så otroligt sällan vi får in någonting sånt här. Bastu i källaren, man kan gå ner och ta en bira med polarna sådär. Gå upp där och käka lite och sen går man ut och köper huset på stan till exempel va. Runt hörnet har du livet liksom va. Men här kan du sova i lugn och ro, det är ingen som stör dig här va. 5 minuters väg så är festen liksom va. Det kan ju vara en fördel. Och så det är tyvärr så, det här är det bästa alltså. Det är sällan, mycket sällan vi får in någonting. Så därför så är det många som har tittat nu, för de är sugna på någonting sånt här va. Och då tycker jag att folk inte ska säga, ja jag tar det va. Utan säga, gå hem och fundera, vi har en helg nu och sådär va. Det ska mogna fram. Så att man inte hoppar, för sen går man in i det. Då är det viktigt att man står för vad man liksom, man känner för det va. Så en varm rekommendation är att du tar kontakt med Christer då och resonerar igenom det hela va. Så kan vi lägga ett upplägg på det då. För det blir byten och grejer, då går jag igenom det. För då kommer du och jag ha en direktkontakt sen va. Där jag då troligtvis kommer att agera fastighetsägare va. Och då måste jag veta, inte nu, men då måste jag veta liksom lite mer om din sociala bakgrund, vad du skriver och allt. Men det är då det, så att säga, va. Och då vet vi hela bilden och då sätter vi igång och så. Men du tror inte att det är något problem sen? Nej, vi tar det då bara. Jag jobbar ju med det, så att det är inga problem. Så då agerar jag fastighetsägare i så fall. Så det är... Men däremot så är det så att man får respekt för de här grejerna. Va? Det är allvarliga saker vi sysslar med, trots allt. Mm. Så att därför så måste jag ha en direktet med dig på hur jag funderar till och tycker att efter ett moget övervägande. Så ta hela den diskussionen med Christer, för sen kommer du och jag träffas i så fall. Så. Men det ska ju gå den här vägen, så att säga. Christer är en kollega till mig som har många år tillbaka. Liksom. Ska vi dra det eller? Okej. Okay. Ja, vad heter du? Färudin heter jag. Färudin. Ja, så du vet. Då så, då kutar vi. För jag ska in. Tack så mycket. Ha då. Tack så mycket. Ja, tack. Ja, Christer. Ja, just det. Jag undrar om jag kunde träffa dig då. Vår reporter på väg till Christer Langetz. Från sitt kontor tar Langetz emot lägenheter för försäljning och organiserar visningar per telefon. Christer? Ja, hejsan. Tjena. Perre var inblandad där, va? Mm. Han har ju en fastighet själv. Och då får man skriva sig ut i Djursholm. Han har ju rätt att tillsätta den som helst. Och sen att ni inte har varit skrivna så länge för att... Det får man lägga upp en story, va? Hela den här sociala biten och allting. Så det kommer se ut att ni har varit skrivna då i en
tvåa ute i Djursholm typ. Jag kommer inte få några problem i världen där då, i huset. Nej, det kommer ju se ut som ett riktigt bryta alltså. Mm. Ja, Christer. Jo, han åker förbi där för han visste inte. Han åker förbi och ställer upp så att dörren är öppen och får skriva upp lite kort på det. Reporten går tillbaka till Mörrgatan 6 för att se på lägenheten en gång till. Det är alltså det är två våningar upp här. Nu har jag fått kortkoden här. Hur brukar det kalendern ha satt? Det är många spekulanter på lägenheten. Lägenheten är tom. Affärsdiskussionerna flyttar ut på gatan. Här är köket. Där väntar flera mäklare på sina kunder. Den här som vi tittar på nu. Mm. De här är intresserade av den. Okej. Okay. Men det var panik där tydligen. Var det bråttom där alltså? Ja. Jaha. Hej, vi kanske går här vi får lite bit här på lite dåliga. Ja, det är någonting annat sa du just nu. Är det nog likvärdigt annars? Från ja, den gatan har vi ju. Men det här ska tydligen vara det som va? Inne på söder. Nej, vi har en, nu ska vi väg på en etta som är 55 kvadrat med 7 kvadratmeter altan. Så det är en stor etta med lite högst upp då. Ja, hej, det är Peter igen här. Det var ett par här som ångrade sig och kom, eller som kom lite sent. Kan du ta hand om dem själv så för jag ska vidare? Jag bara skickar upp dem. Okej, hej. Ja, han heter Kenneth Söderberg. Det är på 5 trappor. Mm. Så den kan ni ta hit. I trappan står redan mäklarna och gör upp affärer. Hej. Vad skulle det här kosta? Vet du? 130 har jag sagt. Jag vet inte om han ligger på något. 130 vill du ha? Så. Ja, jag har en som tar 130. Jag vet inte hur den för hur pass ska den är på det där. Jag har en som ser från 130. Ja, som du har själv? Mm. Det är inte själv, utan jag har någon annan svartmäklare. Har du någon adress till dem mera? För att, Ja, du håller på själv också. Men du sa att den här har ju nästan såld redan. Ja, men det andra det hänger på. Jag får få fram pengar. En fredag 12.30 på Samaritgränd 5. Det är öppen spis och fransk balkong. Det är 145. Eller naturligt underhåll som det heter. Ja. Och Albert som bor här har inte låta gjort någonting. Han vet att han ska göra av det. Så att världen är med på det och gör ordning lägenheten. Och det är vad det gäller målning och sånt. Tvåa som är rak direkt utav värld på Alla Helgonagatan, det är också söder va? Och där, den är direkt utav värld va, så det blir lite dyrare, 185 eller någonting sånt. Tvåa 72, Åsögatan 190. Ska vara gammal stil va? Den kan man nog få för en 175. Den är ju möblerad bakom. Badrum bakom ryggen. Så finns det en kille som heter Kjelle som visar där. Thank you.
bara går och tittar igen. Ja. Så, men hyran alltså på lägenheten 3123 enligt den. Ja. Ja, just det. Och garaget till 600. Garaget till 600 och hyran 3123. Okay. Klockan 13.00, Rosenlundsgatan 14. Det är 60-tal i och för sig, men det ska vara väldigt fräscht med balkong. Det är 145. Men det är ingen risk för er i liksom att bli av med några pengar eller någonting. Men okej, okay, det finns kan man säga en på tio att han säger nej och då kanske man inte vill dra vidare till hyresnämnden eller vad vet jag. Men då blir det aldrig några pengar betalda i så fall? Nej, precis. Utan man lägger en handpenning då, om det är position för den värden som ska kliva in. Om inte han ordnar bytet, om inte det går igenom, då får man tillbaka pengarna. Så på ett depositionskonto då som är spärrat? Ja, precis. Mm. Typ. Så jag brukar ta hand om pengarna själv. Jaha, men så det gör inte jag. Så om jag har färdelsen på spärrat konto och sitter åt vad det sitter med kontraktet. Nej, för att... Det verkar vara. Nej, men brukar köra så att jag tar hand om pengarna. Egentligen när det är svarta pengar så skrivs inga kvitton eller någonting. Jag brukar till och med skriva kvitton mellan parten. Hållit på i 15 år så att så jag inte kunna lura någon. Så är det. Ja. Vad har du för kommentar? Ja, de är inte svarta. Det är ingen... De är inte svarta. Det är gråa som jag håller på. Jaha, på vilket sätt? Ja, det är en byte mot bostadsrätter. Mm-hmm. Så det är ingen svarta lägenhet. Det är inte det. Jag har fått in en tvåa på Surbrunnsgatan direkt utav Värd. Det är allt jag vet om den. Och att man skulle kunna få den för någonstans 185 då, direkt utav Värd då. Vi är tillbaka till Johansson och Corells fastigheter på Surbrunnsgatan. Utanför 57an står mäklaren Olof Ekström och väntar på vår reporter och en nyckel. Det går inte att lita på andra människor. Då ser man hur det blir, va? Inte ens en nyckel kan de klara av. Det blir ingen visning, men vår reporter erbjuds en lägenhet hos en annan fastighetsägare. Du har slantat sånt framme då? Ja då. Jag har en jävla fin grej, en tvåa på 70 kvadrat alltså. Mm. Det är lite gammal stil med öppen spis och så. Mm. Toppgrej va? Jakob Westinsgatan 8. En tvåa för 250 000. Direkt värden. Ekström. Reportern ringer upp Olof Ekström och gör upp om en visning. Ja, någon gång i eftermiddag, alltså före 16:30 alltså. Hur är det med slantarna? Finns de tillgängliga eller måste du sälja någon bostadsrätt eller något sånt där? Eller? Nej då, slantarna går att ordna. 250 kostar den alltså. 250. Mm. Just det. Är det något krångel annars? Inget krångel, det är väldigt bra va? Det är ingen byte eller något sånt där. Utan finns den kvar så ordnar vi till det där på nolltid. Är världen införstådd så jag slipper något problem? Ja visst, självklart. Visning på Jakob Westinsgatan. Svartmäklare Olof Ekström kommer i vit Mercedes. Inget problem med kontraktet eller sådär, utan det får ni direkt bara utan byte eller någonting. Och det är väldigt bra alltså. Det är sällan man har en sån här fin grej som det är rakt in bara alltså. Därför att för pengarna va, så det är väldigt viktigt att värden är införstådd. Det är okej allting alltså. Vill du då kanske redan till säljaren till någon kompis eller något sånt där så hjälper man ju till med det va. Då skulle du kunna hjälpa till med det? Ja visst. Mm. De är lite småsnåla värdena va. Så går man upp och ger dem en femma i handen och säger jaha det ska vi hjälpa till med säger de. De är ju sådär vet du. Det är en viss typ av människor som fastighetsägare. Hur skulle du lägga upp affären nu om vi beslutar oss för att slå till? Ja, om ni beslutar att ni säger att och vi är överens om pris och allting och ni tar det här, då vill jag ha reda på när ni har pengarna
i handen, så att säga. Lämnar vi pengarna till dig om det skulle bli av? Ja, det gör ni då. Jag ser till så kontraktet är färdigt, så får vi gå upp till världens representant och så skriva kontraktet där uppe. Okej. Okay. Sen lämnar jag inte ifrån mig de här pengarna för du har kontraktet i handen. Okay. Så det är 100% korrekta grejer, va? Reportern ringer upp fastighetsägaren Sverker Eriksson för att se om han kan få världens klartecken till affären. Men du känner inte alls till det där? Nej, det är inte jag så. Nej. Han sa att det var direkt världen och då utgick jag från att du var införstådd med det hela. Nej, det är ju inte det. Det vet jag ingenting om det här så. Olle Ekström. Jaha, jag vet inte vem det är. Hur mycket skulle du få ge för den här då? 235 000. Jaha. Men jag håller inte på med några svarta affärer på lägenheten, kan jag ju tala om. Vi har uppgift om att du har bjudit en lägenhet svart på Jakob Westinsgatan 8. Jaha, men det är inte riktigt så. Har du varit på Jakob Westinsgatan 8? Det är inte riktigt alltså. Har du varit på Jakob Westinsgatan 8? Ja. Nu väntar jag ett besök här alldeles nu. Ja. Mäklarfirman Kerstin Olander. Jag frågar vår reporter efter en hyresrätt att köpa och få genast erbjudande om visning. En tvåa på Bokbindavägen 86, fyra trappor upp. Vi pratar inte ut i hallen så där, utan går in i lägenheten. Hyresgästen har nyss dött. Utgångsbud 100 000. Du får ett hyreskontrakt all den stund du presterar. Det vi begär, så att säga. Och kliver in här under samma förutsättningar som vilka som helst som bor i huset. Det är inte några extra specialer, för vi har ju betalt pengar. Det är liksom, finns ju aldrig några bevis eller något. De har för avsikt att bli glada över att få bra hyresgäster som betalar hyran och trivs och bebor i överstätten. Ja, precis. Och hyresvärden vill ha bra hyresgäster. Ja. Det är så det handlar om. Så att det är inga mellanled. Jag får ju kontraktet hos mig då, till mig, som ni kommer att skriva under. Helt vanligt. Helt vanligt, fast och säkert förbundet. Och då har, när man går där, när ni går från mig, då har ni givit mig ett kuvert. Mm. Inte några checkar eller postväxlar, utan ni ger mig ett kuvert. Och sen får ni ett kontrakt då, som är underskrivet redan av världen, när ni skriver under. Men går du att träffa världen? Eller? Och vill du prata med honom? Ja, jag vet inte. Ringer honom här. Nej, jag tror inte. Han vill inte vara inkopplad i. Nej. Det är därför han använder sig. Har du givit Kerstin Olander i uppdrag att sälja den här lägenheten? Nej, jag pysslar inte med sånt. Nej. Vet du om att hon agerar för din räkning? Nej. Nej. Ja, nej, jag har inte pysslat med sån där verksamhet. Så att, Ja, jag fick den bakvägen, om man säger så. Hur då? Ja, jag betalade för att få kontraktet. Vem betalade du? Honom. Svederus? Mm. Vilken av dem? Ja, hans pappa är väl död. Så vem betalade du alltså? Ja, så jag betalade sonen då. P.O. Svederus? Ja, just. Hur mycket fick du betala? Ja, det var ju väldigt mycket pengar. Faktiskt. Hur mycket var det? Nej, det tror jag får stanna där. Hur stor var lägenheten? Det är en etta på 35 kvadrat. Om jag gissar 30 000? Nej, det är för lite. Det var, här var på den tiden när det var som högst, tror jag. Ja. Så det var nog mer än dubbla. Ja. Det är ju mycket pengar. Betalade du 60 000? Mm. Hur betalade du pengarna till Svederus? Ja, det gjorde jag som man brukar. Det gör man ju kontant. Direkt till honom? Ja, just det. Ölandsgatan 53. En gammal dam har nyss dött.
Två rum och kök står tomma på tredje våningen. Ja, det var en svår stund att lämna ifrån med nycklarna. Eftersom jag är uppvuxen i den lägenheten. Jag har ju bott där ända tills jag flyttade hemifrån. Vad hände med lägenheten sen? Ja, den har ju gått till bostadsförmedlingen. Jaha. Ja, jag tror det i alla fall. För att ja, jag tog kontakt med värden efter att mamma avled. För att vi var ju intresserade av att behålla lägenheten. Mm. Ja, jag har ju barn i tonåren som ska flytta hemifrån snart. Och så jag tänkte att jag tar väl och pratar med värden och ställer den frågan. Men det gick inte alls det. Sa värden att den skulle gå till bostadsförmedlingen? Ja, det sa han. Det är till den avlidna damens tvårummare på Ölandsgatan som vår reporter nu är på väg. Nu visas lägenheten för köpare. Det är fint. Mm. 165 000. Mm. Men då får du välja tapeter. Färger. Ja. Du får en helt uppsnyggad. Det är väl okej? Mm. Och värden? Mm. Värden är okej? Ja, han är okej. Men du kommer aldrig kunna säga till honom att hur är du? Bara för att jag gjorde sådär en gång i tiden så ska jag. Mm. Så kommer han liksom inte ställa upp på. Man har aldrig hört det, han har aldrig varit med om det. Då kommer in på ett vanligt sätt liksom bara. Hur kommer det sig att Kerstin Olander kan bjuda ut till försäljning en lägenhet som tillhör ditt bolag? Ja, det frågar jag mig också naturligtvis. Hur kommer det sig att denna svartmäklare kan ha nycklar till en lägenhet som tillhör dig? Ja, det kan man ju fråga sig naturligtvis. Men det måste ju vara då via andra hyresgäster eller på något annat sätt, va? Den tidigare hyresgästen dog den 17 januari i år. Och i samband med det så gick lägenheten tillbaka till er. Jaha. Ja, men då är det väl någon som har hållit på något vis där då. Det är ju mycket möjligt. Men det är ju ingenting som vi känner till. 250 000 frågetecken. Det står på en dörr i det här huset på Öregrundsgatan 8. Lägenheten är tom. Hyresgästen har dött. Hyresvärden heter Arne Orreborn. Någon i huset undrar vad svartpriset blir den här gången. Hur mycket har du gett för den? Ja, det var ju så snacket gick när grannarna träffades. Hur fick du din lägenhet då? Ja, jag hade precis skilt, men det var väl våren 90. Så kände jag den här mäklaren och han ordnade en lägenhet i huset. Tvåa på en 48 kvadrat. Var det mäklaren som visade lägenheten för innan? Ja, en snabbvisning. Hade han nyckel? Ja. Sa han någonting om värden? De hade haft affärer ihop länge. Vad då för slags affärer? Ja, han sålde ju hans lägenheter. Orreborn hade ju en 7 fastigheter någonting. Jaha. Och så sa han att det var en bra affär. En rak affär. Och att vi inte behövde hålla på och trassla med kontrakt och skit. Ja. Och sen när jag flyttade ut och gjorde upp med de som kom efter så var det liksom ingen snack. Det var det inte. Ja, fast värden misstänkte väl att jag tog ut en 200, men det är ju så det är när man köper direkt av värden. Båda vet om det, att det är sjukt. Ja, vi håller inte på med något sånt. Det är helt fel. Fullkomligt fel. Våra reportrar på väg till en välkänd svartmäklare med mer än 30 år i branschen. Ni kan väl vänta där inne då. Slå er ner bara. Tack så mycket. Jag kan hjälpa er med då, ungdomar. Han heter Kjell Fransén. Ska vi åka och titta på någonting? Kan vi göra det ikväll? Det gör man inte förklart. Jag vill gärna se något så fort som möjligt så jag får ett begrepp om vad jag kan få. Har du klart med det? Jag kan ha klart med pengar under 2 veckor ungefär. Betalar jag aldrig någonting, det vet ju förrän du skriver på kontraktet, det har du ju pratat om. Ja, hur går det till som man... Du betalar till den som tar emot pengarna när du skriver kontraktet. Nu har jag kontraktet i hand. Ja, vi står ju inte framför världen och valsar med tusen. Nej. Det är inte så att jag betalar först och... Inga förskott, inga handpenning, inget sånt där skit. Utan när du är färdig, nu är vi överens med varandra och du är nöjd,
Förnöjd måste du bli. Annars vill jag inte göra vara med dig, vill jag på sig. Men jag menar målning och tapetsering och kylskåp och då vill jag liksom att de ska besikta först. Ja. Tror du? Mm. Så att de säger, du vet, tjejer kan ju tycka att det är så ibland och så. Mm. Du menar att det får man ta upp? Ja, du får inte skriva något kontrakt för du är nöjd. Nej, okej. Sen om vi målar, eller målarna målar, eller du själv prutar och målar. Mm. Det får man ju komma överens om. Då får du ju säkert pris. Hör du... titta på någonting. Kunde du tänka dig att bo i? Närförort har jag sagt. Närförort, ja. Fast helst söder i så fall. Ja. Allra helst. Ja, men det är Globen. I Globen? I Globen. Ja. Åka titta på den. Ja, det tycker jag. Svartmäklare Fransén tar reportrarna på visning till en lägenhet vid Globen. En tvåa på Skärmarbringsvägen 11. Utgångsbudet är 120 000 kronor. Fastigheten ägs av Göran Dahlstrand, arkitekt Saab. Han äger flera fastigheter. Skärmarbringsvägen 9. Och nummer 13. Själv bor han i en villa på Lidingö. Hallå, Dahlstrand. Vi ringer upp arkitekt Dahlstrand för att höra om lägenheten på Skärmarbringsvägen är ledig. Den står under reparation. Den är inte ledig. Jaha, det är ett ordförslag. Det behövs ingen fel. Nej, snäll. Jag har jobbat den i 28 år. Okej. Hallå, Dahlstrand. Vi ringer upp Dahlstrand igen. Den här gången säger vi namnet Kjell Fransén. Och då är lägenheten ledig till försäljning. Jag har varit i kontakt med Kjell Fransén. Ja. Och han har visat den här lägenheten för mig på Skärmarbringsvägen 11. Ja. Han sa att det var en rak affär. Ja. Ja. Men jag betalar till Fransén då. Ja. Men då betalar jag hela summan till honom. Ja. 120 000 sa han, men vi har lyckats komma överens och gå ner lite ja. Grann här. Ja. Så att jag hoppas att det är okej för dig om vi tar till 110. Ja. Vill du ha ett större än 3 gånger ditt barn? Går vi sälja om den här lokalen där den här patronen har lyckats ner. Och jag lägger till den här bilden. Och då bara vi får till 2 kostnader. Jag säger, då ska vi ha 5 eller 10 för 10 kontakt. Men okej, då den får det. Jag har ingenting med att göra. Hur kommer det sig att den har varit ute på svarta marknaden? Jag har ingen aning om det. Känner du till en mäklare som heter Kjell Fransén? Jag känner en man som heter Kjell Fransén. Är han mäklare utanför? Kanske han är, jag vet inte. Så. Han har bjudit ut lägenheten. Jaha. Okej, har du varit det eller? Ja, han har bjudit ut den till försäljning. Jaha. Jag har inte sålt en lägenhet där. Jag har inte medverkat till någon lägenhetsförsäljning där. Det kan jag gå in. Bertlings, en ansedd mäklarfirma på Östermalm. För hyreslägenhet, bostadsrätt. Ja, hon bodde också. Ja, just det. Här säljs både hyresrätter och bostadsrätter. Och en etta eller tvåa så. Alltså en tvåa bostadsrätt och en tvåa hyresrätt. Några dagar senare visar Bo Bertling själv en hyresrätt till salu. En trerumslägenhet på Tegnérgatan 38. En äldre kvinna har flyttat till ålderdomshem och lägenheten står tom. Jag visste inte att det fanns sånt. Det är ju kolsvart så att säga. Det är bara det jag får såna här ibland. Och så reparerar och gör i ordning lite. Och så när man säljer villa och så där, du vet, så måste man ha och skifta mer.
och den förutsättning som försöker vända den. Det är klart jag har svårt. Ja, men hur är det? Ja, nej, men jag har ju det på den författningen. Jag känner det också. Så det är inga som helst problem att skriva kontrakt. Och det behövs inte. Jag må säga att ni kanske kommer från någon av mina kåkar, så att säga. Ja, att det är ett byte en evakuering, med... En evakuering. Alltså, jag tar ut en hyresgäst hos mig och sätter in hos dem, så att säga. Det är sådana byten man kan göra ibland. Ja, visst. Ja. Jo, vi känner varandra så väl, så att vi får lita på varandra att det här går schysst till. Hallå? Ja? Vi ringer upp fastighetsägaren Lars Ekman för att fråga lite mer om den tomma lägenheten på Tegnérgatan 38. Den som mäklaren Bertling just visat för reporter. Finns det en lägenhet på Tegnérgatan 38 så är jag, vore jag väldigt intresserad av den och skulle självfallet också betala bra för den. Ja, nej, det gör det tyvärr inte. Det kanske kan bli någon på Byatgatan 127. Det är en stor trea. Ja. Jag ska gärna visa den för dig. Ja. Hur mycket skulle du vilja ha för den? Det vet jag inte alls. Nej. Är det en sak som vi kan diskutera helt enkelt? Det får vi se när vi kommer dit. Okej. Tack så mycket. Hej. Du fick ju reda på att det är nere. Jag har varit där med en värtsling själv. Bosse Bert. Mm. När du pratar allvar, hur mycket skulle du själv ha? Nej, du får säga att du är upptala. Ja. Och sen så... om det är okej för dig. Ja. 2000 kvadrat är det för... Nej. Du skulle ha 200 000. Ja. Nej, det är inte. Va? Då får jag ha ordning åka. För det priset, ja. Ja. Skulle det vara okej, alltså? Ja, vi kanske kan prata lite enskilt, tror jag. Ja, visst. Ja. Slutar det att räkna med försäljning av svarta lägen? Definitivt inte. Men direktör Ekman har ju själv varit uppe i lägenheten och bjudit ut den. Definitivt inte. Men vad sa du? Vad var det du skulle betala? 225 000 har han begärt. Ja, jag tyckte det var dyrt man säger. Det är över 2,5 kvadratmeter. 2,6 nästan. Men okej då. Är man i knepig sitt så har man ett jäkla bra förhandlingsläge. Nej, nej, nej. Men okej, det är det grönt för oss. Bra. Då får du lita på det. Arkitekt Johansson, vi har uppgift att arkitekt Johansson har medverkat i en försäljning av en hyresrätt på Sundhusgatan 59. Nej, vi har lämnat till en mäklare att sälja en andelslägenhet. Det kan svära på att det inte finns något sånt. Om då får han att plocka fram det om man har ett sånt. Då ska jag gärna böja mig för det. Vi har det i bild. Har ni det i bild? Ja, det är duktigt. Ja, okej. Okay. Visa det. Okej, men då får jag tacka dig. Ja, ja. Tack så mycket. Det är ingenting. Okej. Okay. Hej.